Milan är riktigt klätterapa nu när vi har varit på Öresjö badplats. Det är blåsigt och kallt, men det är rätt fint ändå. Längtar till sommaren nu. Man kan hoppa i plurret och bada lite. Jag kan gå dit. Kan du gå dit? Nej, du ska inte hoppa upp på mig nu. Va? Nej, det går inte. Det går inte. Åh, vilken gosig kram. Åh, vilken god. En trött liten kille som inte orkar gå till bilen. Men visst har det varit mysigt? Inte. Tycker inte du att det var roligt? Varför inte då? Var rullskålen roligast? Alltså. Och gunga. Och hoppa. Och hoppa. Hoppa från vart? Gungan. Ja, men du landade i min näsa först ju. Va? Du landade i min näsa först ju. Hur gick det? Näsan full med sand nu eller? Nej. Inte? Du börjar bli en stor grabb nu. Va? Stor kille. Vart ska vi åka nu då? Här. Nu åker vi hem. Vad ska vi hemma? Vi ska åka till affären kanske. Till affären? Vad ska vi göra där? Köpa. Vad ska vi köpa där? Leksak. Leksak? Nej, det går inte idag. Leksaksaffären är stängd. Vad är det?